han är nog röst. Han är både grov och stor. De andra, den här kan ju bli stor. Är du en liten klump? Japp. Är du en liten koseklump? Sara sitter med en gloria över huvudet. Ja, men du har det. Det lyser med en gloria bakom dig. Vart hade jag mitt vinglas nu då? Det som står på bordet. Ja. Vi skålade nyss nämligen när jag filmade, men det hade jag tydligen inte filmat lika väl. Så då får vi skåla på nytt. Skål då! Skål! Filmaren. Filmaren, ja. Ja, vi måste ju dokumentera lite grann här. Skål! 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 Mm. Här har vi då en del hundar ikväll. Jag räknade över lite snabbt förut och det var alltså 9 stycken. Jag vet inte om alla syns här nu, men här har vi då lilla. Japp, hej och punkis. Hej japp. Japp är väldigt, väldigt glad i folk. Och så Whiskey, hon är inte glad i folk. Oj, så lilla, så då. Det här vill sådå. Inte få med på film. Så då vill inte ha med på film. Arras, det är bra. Hej gubben. Ja, det var Whiskey, hade också det bra. Wayland. Hallå, Wayland. Hej Zack. The Black Panther. Åh, han syns inte, han är svart. Och så ska vi se. Och Ash, Ash ligger där och slickar Mattes fötter, eller gamla Mattes fötter. Och så ligger Ullis bakom där också. Melissa, Ullis. Men du kan väl inte stå på Arras, hörru? Nu blir det väldigt trångt här. Nu blir det plötsligt mycket 900. Ja, jag tror vi har fått med allihopa, va? Nu ska vi snart checka. Så nu säger vi skål och tack för just nu. Hej då.